Hej på er. Välkomna till en efterfrågad jäkel. Jag ska laga barnmat. Jag ska börja med att göra en puré tänkte jag. Jag håller faktiskt på att koka lite äpplen och päron. Så att här i har jag nu haft, det här är min lilla mixer. Det är banan, och sen hade jag frysta hallon, fryst mango, jordgubb. Och sen ska jag även ha i, jag håller på att koka äpple och päron som jag ska ha i här också. Och den här videon är faktiskt i samarbete med min älskade crockpot. Det här ser det ut här i. Det här är äpple och päron som jag har nu tryckkokat. Och för er som inte vet vad crockpot är för någonting så är det den här lilla mackapären. Och den lagar mat under tryckkokning och man kan göra i princip allt. Så att här har vi nu mina kokade äpplen och päron och massa annat frukt som jag tänkte jag ska göra en puré av. Medan maten är i crockpotten så ska jag hälla upp fruktpurén i såna här sugpåsar. Eftersom att vi ändå ska laga mat till Svea så lagar vi exakt samma till Selma. Det är exakt samma, bara att vi mixar den maten som Svea får. Hon får ju liksom mer, lite mer purémat. Crockpot is the shit. Det går snabbare. Det är enklare. Det är mindre disk. Du får mer tid över till annat. Tips bara.